Hej, Samuel Lundström. Hej. Kan inte du berätta om din resa till Etiopien för sex... Nej, vad var det? Ja, vad blir det? Det blir sex... Det blir fem år sedan. Fem och ett halvt år sedan, typ. Mm. Så det blir. Vi var där i en stad som heter Harar i Etiopien och hade en stor festival. Det var liksom alla kyrkorna tillsammans i den staden hade gått tillsammans för att göra en stor festival och bara bjuda in stadens människor för att på möten och bara för sjuka och mycket så. Mm. Och det var helt, de dagarna var helt galet. Det var alltså folk blinda fick synen tillbaka, döva fick höra och vanligt evangelium liksom. Mm. Helt, det var en kille som var på Makta som alla kände till typ, som han var både, jag tror han var både stum och döv, som fick både kunde både prata och fick höra liksom. Mm. Så ryktet gick om den här festivalen. Från början så var det bara några tusen och till slut var det, jag tror, 15 000 sista mötena som kom på de mötena. Så det var mäktigt. Mm-hmm. Riktigt mäktigt att få bara se hur Gud rörde vid den staden. Sen så var det var inte det jag ska berätta nu. Det får du också gärna berätta. Vill du ställa frågan när ska jag säga? Nej, men alltså, först tänkte jag fråga liksom, alltså, ni gjorde outreach innan varje festivalmöte, eller hur? Mm. Och vad hände då? Eller vad är en outreach liksom? Vi gjorde så att på kvällarna så var det stora mötet och på eftermiddagarna så var vi ute i byarna och bjöd in folk och lite olika hur upplägget var. Ibland så åkte vi bara ut en by och körde drama och predikade och bara för sjuka och bjöd in till kvällen liksom. Ibland så gick vi bara ut med tolkar och pratade med folk typ så. Och vad blev resultatet? På de eftermiddagsgrejerna? Mm. Det var ju mycket som hände då. Mm. Det var det verkligen. Även om liksom vi bjöd in till kvällarna för att det var viktigt, kvällarna var viktiga så var det ändå, jag menar, det var ju folk som blev helade ut på gatan, folk som kom på kryckor, som slängde sina kryckor och alla de här grejerna var ju liksom inte, det var ju ganska, det var ju ungdomar som gjorde de här grejerna. Det var inte så här erfarna missionärer eller så, utan det var ju ungdomarna själva. Det var vi som själva som ut och predikade ute i byarna. Mm. Och det var sällan som det var under 30 personer som gensvarade på predikan och ville bli frälsta liksom. Och då var det liksom ungdomar som aldrig har predikat egentligen på det sättet utanför kyrkan som berättade enkelt bara vem Jesus är och vad evangeliet är. Och liksom i muslimska byar så bara räckte människor upp händerna och ville liksom inför hela byn så bekände man att man vill ta emot Jesus. Vilket vi kanske inte riktigt förstår vilket pris, eller egentligen vilken bekännelse det är. Helt galet alltså. Ena byn som vi var i, vart det stenkast, var det några imamer som typ äggar upp ungdomarna att liksom, och samma by, jag var inte där den byn, det var ett annat gäng, men samma by hade vi varit i någon dag innan och där Gud hade verkligen så här, folk blev frälsta och hänt saker. Så det var väldigt speciellt också att se hur församlingarna ställt sig tillsammans. Det var en sån enhet i staden, i församlingen. De hade ju bett i, jag vet inte hur många månader innan, så hade de träffats församlingarna och bett för den här staden. Så ibland när vi gick ut på gatan, till exempel en gång när vi gick ut och bara hade tolkar med oss och ut och vittnade, så jag personligen aldrig varit med om något liknande. Det var så förberett så det är inte sant. Alltså personer bara kände en synda. Vi träffade personer på gatan som hade känt bara grät av syndanöd och kom fram till oss och ville bli frälsta. Och vi jag menar, man blir så här, vet du verkligen vad du är liksom, man inte ens det, man inte ett samtal. Det är det man nästan tänker på liksom, när folk liksom bara Man har inte ett samtal, man vet inte ens liksom, då bara gråter och liksom blir kristna så här. Då menar jag så här, aha, okej, vet du det? Men då berättar de att de är flera veckor som har haft syndanöd. Och det är så här, då tänker jag spontant, det är folk som har bett här. Mm. Innan saker bara spontant och får människor syndanöd, så är det inte bara någonting som händer, utan det är det måste ju vara de församlingar som har ställt sig tillsammans och bett, och så händer någonting över en stad för att man liksom har
man har ställt tillsammans och Gud ger drömmar och ja, det finns många stories också efter den här festivalen där till exempel en kille som han fick en syn, han var en muslimsk kille, han fick en syn att det skulle komma bussar till den byn, det var en byn som låg utanför stället då. Och de här bussarna skulle ta folk till stället där man skulle doppa sig liksom. Han visste ingenting. Han visste ingenting så här. Så här, när bussarna kommer så hoppar han ju på bussen liksom. För han har ju sett det här i en dröm. Så, här. Så han hoppar på bussen, åker tillbaka. Eller åker till det stället då, där du ska vara dop. Det var det som var grejen. Det var ju uppföljningen på hela den här liksom, kampanjen. Så. Ja. Så han kommer dit och ser de här dop. Var det ner? Jag vet inte om jag ser det. Så han går dit in. Det här är liksom innan. Det är ett tag innan dopet ska hända. Så kommer fram till de här killarna som är där och som ska hjälpa till. Och han fattar eller han bara så här, vad är det du liksom så han bara frågar lite så här, så bara förklara är det en dröm så här, så att det kommer att komma bussar och klocka på när bussarna skulle bli liksom doppad i vatten så här. Så han fick sitta och berätta liksom evangeliet för den killen som bara han hade sett det dop liksom i en dröm fast han fattade inte riktigt vad det handlade om så han fick berätta evangeliet och förstod liksom okej, han, ja. Så han döpte sig så här. Ja, det finns många sådana berättelser. Men berätta om din bussresa. Min bussresa. Vi var på väg bort ifrån. Vi skulle åka tillbaka till Addis och ta flyget tillbaka. Och på vägen tillbaka så fastnar bussarna. Det är någon vägkontroll och det är någon som snorar av skyltar. Och de vill ha pengar för det och sådär. Så vi fastnar där och vi sitter kanske en timme i bussen. Efter en timme så blir jag och en kompis lite rastlösa så vi kan väl så här, ja, vi vill inte sitta där. Så vi går ut utanför bussen och börjar prata lite med lite folk där och bara fråga liksom, har ni hört någonting om den här festivalen? Det var en bit utanför stället då. Men det var liksom ingen som hade hört om festivalen så här utan folk bara, ja, nej. Så vi bara berätta lite om vad som hade hänt på den här festivalen. Folk som var döva och ja, men allt det där liksom. Och då när vi berättar det som hade hänt på den här festivalen, då är det en kille i det gäng, det blir ganska stort gäng, alltså det kanske, jag vet inte, det var många, det var säkert 20 pers eller någonting som satt där, eller 30 kanske, ja, någonstans där 20-30. Så är det en kille från det gänget som kommer fram, jag kommer inte exakt ihåg hur det var, men han kommer fram och typ pekar på sitt öra, man förstår att han inte kan höra på ena örat. Så då, vi brukade smörja med olja när vi bad. Så då bara, får vi smörja med olja? Och han bara, ja, får göra så här. Så vi går och hämtar oljan ifrån bussar, för inte mer än så. Kommer tillbaka, smörjande med olja, ber en kort enkel bön. Och så ber vi honom att liksom hålla för det örat han kan höra. Och så, jag tror jag ställer mig kanske ett par tre meter ifrån och kanske knäpper med fingrarna eller gör någonting så här. Och ber han att respondera om man liksom kan höra någonting. Vi gör det en gång, vi har bett en gång, vi gör det en gång, han responderar ingenting så här liksom. Det händer ingenting, han hör ingenting. Så vi berättar att ja, men Jesus bad flera gånger ibland liksom. Och varför vi kan be för en gång till så här för honom. Så vi ber en gång till för honom, vi gör samma sak. Och då jag kommer inte ihåg reaktionen, men han... Man fattar på något sätt, eller han blir lite chockad tror jag. För han är inte så att han liksom bara... Whoa! Så liksom, utan med så här, han när vi knäpper och vi gjorde liksom så hör han så här liksom. Och då blir de här, det gänget omkring, det blir helt galna. Så, vad är det för olja ni har liksom? Och helt så här, vi liksom, alla bara pratar hit och dit. Och vi försöker förklara, så här, nej, det är inte olja liksom. Det är Jesus som gör det här och försöker förklara evangeliet för dem. Och samtidigt som det här händer liksom, när vi verkligen försöker förklara vad det handlar om. Så då börjar de ropa på oss från bussarna. Så vi vill så här, då är det verkligen, typ vi kanske måste åka nu liksom. Så det fanns inget läge att fortsätta prata med dem. Så vi fick springa tillbaka till bussarna, satt där. Och sen så visade det sig problem igen. Så, här, så då kanske, jag vet inte om det var en halvtimme sen eller någonting, så gick vi ur bussarna. Och då är det intressanta, då har ryktet om den här killen gått ut. Så jag bara går där lite, jag vet inte, jag går lite random där. Så kommer ett par killar bakifrån och tar tag i mig och frågar, kan vi, eller så då kommer, det är två killar som har en kille. Och så frågar de mig, kan ni be för honom också, för han är döv i båda öronen. Eller pekar på honom, jag kommer inte ihåg vad de sa exakt. Men, så jag absolut, vi ber för honom, smörj med olja.
Och han blir bra liksom. Mm. De kommer dit med en tjej till som har så här hela utslag över hela liksom. Det är någonting, något hudgrej över hela nacken så här, som vi ber för också. Ser ingen skillnad just då, men jag tycker det som är intressant, eller som, det som är så coolt, det är att om inte den här första killen faktiskt var döv och faktiskt blev helad, så skulle inte de hämta människor från byn för att få bön eller så här. För då var det var ingenting med det här liksom. Men de börjar hämta folk från byn och be för flera så här. Och där är liksom ett busstopp. Det kan hända i Sverige. Det är inte bara Etiopien, att Gud är Etiopien liksom, utan det är bara så här helt vardagen. Vi hänger med Gud. Ja. Berättar lite vad Gud gör, be för någon och sen så det blir lite småväckelse i den här byn där. Nej, för jag kan tänka mig, man tänker liksom, ja men det där är långt borta i ett annat land. Och liksom, Sverige är en annan situation och det kan inte hända här. Och så här, men det är ju fel. Det är ganska fel. Ja. Och det finns ju många, många stories från Sverige också. Som, absolut. Jag tänker också, just det här, att Gud verkligen berör, fattiga, utsatta människor liksom. Om man är döv eller blind i Etiopien så är det mycket värre än om man är här. Ja, verkligen. Men det är ju liksom ett land med så många problem liksom. Att Gud verkligen ser till den nöden. Så, ja, det är underbart. Jag tror inte riktigt vi fattar med alla våra skyddsnät och allting liksom, som inte ens tänker på att vi har. Så är det ju, det är ju väldigt sensationellt eller så här, när sånt händer i ett sånt land. Så jag tänker på den killen som var döv, både döv och stum. Det gick rykten om vad de sa liksom, för att de visste den killen liksom. Ja, precis. Så yes, tack så jättemycket för att du delar med dig av detta. Absolut.